Åh gud, hjälp mig, är det troll eller dalpelle? Goddag. Goddag, goddag. Vad vill du med dalpelle? Lov att komma hit. Jag ska bara hämta lillungen. Här ser vi en regissör i sitt naturliga habitat. Det verkar som att det är ett projekt som heter Kulla Gulla. Regissören har i detta fall valt att utföra den kreativa fasen i naturen. Eftersom naturen ju är ett viktigt element i Kulla Gulla. Det här är, som ni ser, en extremt kreativ fas.